De har hittat Conny Berg i allskjuten. Ludde tog någonting från Connys lägenhet. Regionchefen i Stockholm mördade Conny Berg. Gud, vad det här känns konstigt. Sitta här och spana på regionpolischefen. Det är dina mordutredningar som ni fokuserar på. Inget annat. Vad är det ni tror att han har hittat? Svara på frågan bara!